Oh.
får köra på andra hållet Vala, så får du köra här. Den är tung! Hoppet längst bort på rakan. Thank you.
flott igen. Hej. Oj. Jag lyssnar med på vår ur där och tittar på vad det är. Hoppet inte den första kan jag säga. Så rätar jag ut fjädern direkt.